Så detta är ju en mobil kinosal. Man kan slå sig samman, brette sig ut och bli upp till 20 sittplatser. Okej. Okay. Okej, så här kommer det. Det är så enkelt och grejt. Detta är ett fartøy. Jag ser på det som ett maskineri som beveger sig in i kunstvärlden, och kunstvärlden är ett äventyr. You take the driver. You have a driver license. Så det är ett slags farkost, så ett slags romskip in i, som ska in i kunstvärlden och ut i världen. Det handlar om att komma sig ut i världen och binda och leka med andra. Det är meningen att laga ett skall. Så det är lite av idén, är att improvisera fram. Idén är att improvisera fram skallet och formen. För det är ganska komplext. Så det kommer att vara där det går mest tid och resurser. Det är på att laga ett skall som kan folda sig ut.